Jag heter Esam och jag går på det naturvetenskapliga programmet. Jag går natur därför att jag verkligen tycker om NO-ämnen. Jag har alltid tyckt att de är väldigt intressanta. Vi har ju fysik, kemi, biologi och så vidare. Och jag skulle säga att jag tycker väldigt mycket om problemlösningsfrågor där man måste typ använda sig av massor med olika förmågor för att kunna ta reda på ett svar. Och sen tycker jag även om att inte behöva resonera. Jag gillar inte skriva texter. Jag gillar bara att skriva svar och det är rätt eller fel. Jag vill inte tänka mer på det. Jag tycker att det naturvetenskapliga programmet passar för människor som kanske har lite lättare för prov än till exempel inlämningar. För det är väldigt många prov vi gör på natur. Och jag skulle definitivt säga att om man tycker lite mer om att räkna matte och så vidare, för det är ju väldigt mycket matte involverad i alla NO-ämnen, så skulle natur vara passande. Jag tror att man behöver tycka om att plugga lite grann på natur, för att det kräver ju en viss... Man hinner inte göra allt på lektionen. Det är väldigt mycket man får jobba hemma. Men samtidigt så klarar man sig. Det är inte för mycket. Det är inte lika mycket som alla säger. Man behöver inte vara orolig för det.